I wanna dance by water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Killen som gräver ut dem som pratar om Babylon. Han kallas Mr. Sh. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är bort. Han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är överallt. Ända från Lund, Göteborg och till Söderman. Han är det räddare i nöden han. Han är din högra hand. Bandar honom har räddat din överman. Och där börjar vår saga. Lante tog som bot så han populär. Men han var speciell och de var likadana. Så vissa söka skit. Ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rea. Kommer crew och de skrek typ. Kolla där rea. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en trapp över en mun. De var hack i hän. Men det var satt för det var cool. Han var Jackie Chan. Så bara duckade kulen med kuddebyster. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot supet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Burn! Boom! Boom! Yeah!
han är. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är. Men alltså kommer han att klara det? Idiot! Han är vart? Han är där! Han är Mr. Cool! Han backar, nu faller han ner. Men han greppar tag i en visa, det får du stora jävla ur på väggen. Och ingen är nedåt till kvart över tre. Men det kommer vängarna stora, den svarar nu sjunde mot genet. Sitta på nära öga. Nu ska nog jävla röras. Sitta på sju, spring eller dra. Fem, tre, ingen är kvar. Han är en god kille med solbrille på roskilde. Tjejer, tjejer, han är player, player. Han leder kärringarna över övergångsställen. Regerar över söder och fjällen. Kom tillbaka nästa vecka samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick med snok. Förlåt, ja. Jag menar Mr. Cool. Ta av dig din tricky caps. Ta av dig din tricky caps. Yes. Ta av dig din tricky caps. Mr. Cool säger. Ta av dig din tricky caps.